Nobelprisen brukar ju också hyllas med det stiligaste och mest storslagna vi har i garderoben. Och vi ska få följa med till Kungliga slottet nu på ett lite ovanligt uppdrag. Hallå? Hej, Klara. Det är Bosse Broman på husrådskammaren. Jag bara undrar, vi är lite tidiga. Är det okej för dig om vi kommer ganska nu på en gång? Orkar du henne? Nej. Du vet vart vi ska, va? Så du inte går vilse. Nu är det ju så nära dit vi ska nu, så att promenera med såna här saker, det är ju inte det vi brukar göra, utan vi brukar använda en biltransport eller hyra in en transport som transporterar våra grejer. Så att det är ju det som är lite speciellt med att nu tar vi sakerna under armen och går iväg. Ja, vilken dörr, men det borde ju vara den där, va? Vi får följa med in bakom kulisserna när Nobelprismuseets nya utställning om Nobelfesten tar form. I kartongen som transporterats från Kungliga slottet ligger ett av kungafamiljens bidrag till utställningen. Det här är en klänning uppsydd av Nina Ricci, modehuset, till drottningen, till som hon bar på Nobelfestligheterna 1995. För drottning Silvia är Nobeldagen 1995 speciell. Det är första gången hennes 18-åriga dotter, kronprinsessan Victoria, närvara vid Nobelfestligheterna. 23 år senare kommer kronprinsessan att väcka gamla minnen till liv då hon väljer att bära sin mors klänning. Varför tror du att kronprinsessan valde att bära sin mors klänning? Hon tycker den är vacker. Hon tyckte förmodligen att den var väldigt bekväm. Och ja, men sen också det här med återanvändning. Att det är ju det är ju roligt att kunna visa upp sådana här. Det är ju som ett konstverk, tycker jag. Det är ju som en skulptur. Och kunna visa upp det, det är ju roligt. Det är ju synd att bara ligger i en garderob. Så att, det finns nog många anledningar till att man väljer att använda en klänning igen. Ett miljötänk? Absolut, tror jag. Någonting som har varit spännande, tycker vi, när vi har gjort urvalet av klänningar, det är att vi har försökt titta på att fler och fler har insett det när de bär klänningarna, att de bär på ett budskap, en möjlighet till ett budskap. Så alla klänningarna vi visar har någon form av budskap. Och vi valde drottningens klänning, den fina Nina Ricci-klänning vi ser här i bakgrunden, för att Victoria, kronprinsessan Victoria, återanvände klänningen vid senare tillfälle. Och med det gjorde väldigt tydligt att hon gjorde det som en handling i form av att vilja återanvända, vikten av att återanvända saker ur ett miljö- och hållbarhetsperspektiv. När det gäller kronprinsessan, har ni kunnat se att hon har skickat fler budskap än det här med återbruk? Inte med den här klänningen, men däremot har hon ju valt svenska designers i högre grad. Och det är ju en väldigt tydlig signal att hon vill lyfta svenska designer på en internationell arena, som ju faktiskt det är. Hela Nobelfesten går ju också ut internationellt. Thank you.
efter Nobel, när klänningen har burits, vad händer med en sån här klänning då? Ja, det är lite olika. Ibland transporteras den till Drottningholm och förvaras där, men ofta hamnar den på husrådskammaren, eller ja, hos oss i alla fall, och vi får ta hand om den och se till att den förvaras på ett rätt sätt i ett speciellt magasin. Och vad behöver man tänka på när man förvarar en sån här klänning? Det som är viktigt är att man skyddar den från ljus och skadeinsekter såklart då, men också att man ser till att den att vi hänger dem inte, utan vi lägger dem plant och fyller upp väck och sånt här. Jag kan visa här på till exempel de här rosetterna som är här. De har vi stoppat upp med lite silkepapper så här, så att när den ligger ner att inte materialet sjunker ihop och det blir väckigt och så med tiden. Så att det här är ju sånt här som naturligtvis tas bort när klänningen används då, men just under förvaringsperioden så får man se till att stötta klänningen. Nästan så att den är klädd på en person och ligger uppstoppad rejält. Jag tänker, en sån här klänning, du säger det är som ett konstverk. Vad är det som skiljer en sån här klänning från en vanlig klänning? Bara man tittar på den så ser man ju att det är ett material som är högklassigt. Och kan man dessutom få lov att känna på det så känner man att det är verkligen högklassigt material. Och sen själva sömnadsarbetet. Alltså, det är ju riktigt skickliga yrkesmän och kvinnor som har tillverkat den. Och designen också då naturligtvis. Att det blir som en, ja, som en skulptur. Så det tycker jag, det är mycket som gör att man kan se det som ett konstverk.